Jag heter Ingrid Ljung och är fastighetschef på SFV Jord. Idag så är vi på Biskopsarna och går i deras fantastiska hagmark. Bakom mig så ser ni åkermarken. Och vi är här för att vi håller på att ta fram ett kunskapsunderlag till Riksantikvarieämbetet för att de ska utöka skyddet för det statliga byggnadsminnet här. På 1280-talet så var det en biskop som köpte in den här gården till Uppsala domkyrka. Och sen när Gustav Vasa tog tillbaka alla de här olika gårdarna från kyrkan, då så kom biskopsarna in i den statliga ägod. En kungsgård ska ha en koppling till kronan eller kungen. Och det är ju rätt många gårdar som kallar sig för kungsgårdar, men de här kungsgårdarna som vi har en väldigt tydlig sån koppling. Och det är också fallet här. Kungen har bott här och ätit av maten som kommer härifrån och sådär. Hur många kungsgårdar förvaltar vi på SFV? Vi förvaltar 29 stycken och av dem så är 8 stycken danska kungsgårdar som tidigare tillhörde den danska kronan. Men Biskopsarna har varit svensk hela tiden. Att kungsgårdarna får ett starkt skydd, det innebär att det blir lättare för oss i förvaltningen att jobba långsiktigt med gårdarna. För det är ju en del av vårt liksom, SFVs uppdrag att långsiktigt bevara och utveckla de här ställena, liksom alla andra ställen som vi förvaltar. Skyddet för de statliga byggnadsminnena är bara liksom själva kärnan av byggnaderna och är egentligen gjort för själva byggnaderna. Men i och med den här utvidgningen så blir skyddet för både marken och byggnaderna och att man skyddar helhetsmiljöerna, vilket är så himla viktigt när det gäller just kungsgårdarna. Och i och med det så visar det tydligare liksom för andra aktörer som kan tänkas vilja till exempel dra elledningar eller vägar eller bygga bostäder på den här marken som ofta ligger ganska stadsnära. Så blir det tydligare förutsättningar för dem så att de vet att amen, ops, här behöver vi liksom komma in i ett tidigare skede. Arbetet initieras av Riksantikvarieämbetet. Och sen så får vi komma med input under processens gång. Och det slutgiltiga beslutet tas av regeringen faktiskt. Och är det några kungsgårdar redan nu som har fått stärkt skydd? Det är 9 stycken kungsgårdar som har helhetsskyddet liksom nu. Och sen är det flera som ligger i kö. Antingen hos regeringen eller hos Riksantikvarieämbetet. Varför är det viktigt att bevara kungsgårdarna? De har synnerligen kulturhistoriskt högt värde och visar den statliga historien. Och då inte bara liksom själva centrum av gårdarna utan också liksom helheten med alla torp och arbetarbostäder och sånt som finns runt omkring. Och markerna, både jorden och skogen som liksom har gött själva centrum av gårdarna.